boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together, together in my room. Funk, listen to me, fucking retards. Hey, witch doctor, give us the magic words. Alright, you go ooh ooh, ooh ah ah, ting ting, wada wada ping ping. Alright. Ooh ee, ooh ah ah, ting tang, wada wada bing bang, ooh ee. Luau! Här vill du lyssna på lite fajta saftig mat. Ta en ganska fort på när vi sätter fram på fat. Kom och skia dig, låska spinner du. Alltid tränger där och stå i kö. Skall vi stänka? Japp, japp, japp. Med lite bacon? Japp, japp, japp. Prima vildsvin? Japp, japp. Du kan få ditt vildsvin och...